Musikguiden i P3 med Tina Merafzoon. Med sina texter sätter han ord på de känsligaste och kanske svåraste av känslor. Det känns lite som att han är den här kloka bästa kompisen som alltid finns där. Som en orkan virvlade han in på musiklisterna och ändrade den svenska popmusiken för alltid. Och Musiksverige, ja, vi håller alltid andan varenda gång han ska släppa en ny skiva. Och vi älskar honom. Kvällens kronolog i Musikguiden i P3 med mig, Tina Merafzoon, är Håkan Hellström. Vi lyssnar på en midsommarnattsdröm med Håkan Hellström som vi dessutom ska välkomna så varmt till våran studio. Hallå! Hej, hej. Tack hur... så bra. Hur står det till? Jo, det är bara bra, tack. Det är det. Hur känns det att inleda vår timme med just en midsommarnattsdröm? Ja, det var länge sedan jag hörde den faktiskt. Jag tycker den känns... Den håller faktiskt, tänker jag. Jag känner, den lunkar på precis lagom där och låter bra. Roligt att den spelas igen. Den har vi inte spelats på ett tag kanske. Kommer du ihåg när du faktiskt skrev den här? Nej, det gör jag inte riktigt. Jag kommer ihåg när vi spelade in den. För det var faktiskt det jag lyssnade efter nu och det var det jag funderade över när jag hörde den i början här. Att, jag kommer ihåg Björn Olsson sa att vi inte skulle ösa utan vi skulle liksom lunka på bara och hålla igen öset. Aha. Och att det därigenom skulle bli ännu mer ös. Och jag kommer ihåg att jag aldrig riktigt fattade vad han menade. Förstår du det nu? Ja. Det är det här less is more finns det ju. Och jag vet inte, det är more is more, känner jag lite. Som Yngve Malmsten lär ha sagt någon gång. Men jag håller med Björn att det blir lättare att lyssna på den eftersom det inte öser hela tiden. Så. I den här timmen, kronologen, så brukar vi ta saker och ting i just kronologisk ordning. Och vi ska återvända lite mer till musiken så småningom, men vi ska liksom börja med lite enkla frågor från den allra första början. Var och när föddes du? 1974, 2 april i Västra Frölunda. Och vad heter din pappa? Björn. Vad sysslar han med? Ja, nu är han ju pensionär men han har varit mäss- och konferensarrangör. Mm-hmm. Har jobbat på Svenska mässan och fixat egna grejer och sånt där. Han har gjort rätt mycket olika saker. Mångsysslare. Och vad heter din mor? Kristina Hellström. Och vad pysslar hon med? Hon är också pensionär och har varit psykolog och barnpsykolog. Och nu har hon skrivit en hel del visor faktiskt på äldre dagar som är väldigt fina. Mm. Och växte du upp i Västra Frölunda? Ja, det gjorde jag. Och det ligger här i Göteborg, ja, eller hur? Ja, precis. Just det. Om man... Liksom rent, om man inte kommer från Göteborg, förklara Västra Frölunda. Vad är det som är så bra med Västra Frölunda? Ja, vad är det som är så bra med Västra Frölunda? Det undrar jag också. Västra Frölunda är väl ett stort område. Det är ju inte bara... Alltså det sträcker sig från... Frölunda runt Frölunda torg till Fiskebäck, till Långedrag högst på höjd. Det är rätt mycket olika områden så där. Det finns ingen enhetlighet riktigt i Västra Frölunda. Men det är ju det område som ligger närmast kusten, närmast vattnet. Så det är väldigt fint antar jag. Ja, på sina ställen är det ju det, faktiskt. Vattnet är ju väldigt fint. Hur var du som barn, Håkan? Um,
Det minns jag inte riktigt. Men jag tror att... jag tyckte om fotboll och sånt där. Som alla andra barn. Jag hade glasögon, såg knappt överhuvudtaget faktiskt. Jag fick glasögon när jag var 3 år. Och så här hade jag lapp för ena ögat. Ena ögat var övertäckt med lapp så att jag bara skulle använda det andra ögat. Och det ögat var, hade liksom glasögon som var så här tjockt. Typ Det Håkan Hellström gör här i studion nu är att han liksom håller upp fingrarna med nästan 2 centimeter ja, tjockt glas. Så det var att illustrera. Ett, ja, det var som att hålla ett förstoringsglas framför ögat. Så ögat blev ju gigantiskt. Som ett stort cyklopöga liksom. Den enögde, allseende... Så, och det rögat rörde sig jättemycket hela tiden, såg allting och tog in allting. Sen, jag har ju fortfarande glasögon och linser, men nu använder jag bara lins på ena ögat för jag orkar inte sätta på andra. Så det har varit sedan jag var 15-16, så jag ser egentligen dubbelt kan man säga. Men hjärnan har liksom ställt om, men så fort jag tar av så att den här linsen så ser jag dubbelt. Eftersom hjärnan är, förstår du? Ja, no, jag tror det. Ja, det är jäkligt knepigt, men hjärnan har liksom blivit spegelvänd på något sätt. När började du med musiken då? Ja, det var rätt tidigt. 5-årsåldern så började jag få de första kickarna av musik. Och då var det grejerna som spelades hemma av mamma och pappa. Beatles, She Loves You, Elvis Presley, Harry Belafonte hade vi en platta med. Och Evert, såklart, Evert Taub, Lasse Dahlqvist. Då stod jag framför spegeln och dansade och liksom mimade. Sen började jag bygga... Jag började intressera mig väldigt tidigt för att slå på saker, liksom rytmer. Så jag byggde trumset av kastruller och grytlock och spelade hemma på kvällarna liksom. Och mycket inspirerad av Muppet Show. Om du kanske känner till det, Muppet Show. Ja, jag vet vad det är. Trummisen där kändes... grym på något sätt. Och så när jag var 10 så tyckte mamma och pappa att nu får det vara nog liksom. Och då hade jag önskat mig ett leksakstrumset i födelsedagspresent från, som jag hade sett i Hobbex-katalogen i flera år. Önskat mig det där. Men så fick jag ett riktigt trumset plötsligt när jag fyllde 10. Och på den vägen är det. Broder Daniel är det som vi hör. Låten heter Whirlwind och är från 98 och skivan Broder Daniel Forever. Min kronologen gäst Håkan Hellström. Du spelar bas på det här albumet. Ja, bland annat. Precis. Och alltså, du var ju med ett tag från början. Och du spelade då trummor. Sen blev det en liten paus. Och så kom du tillbaka då och spelade bas. Men från första början, hur lärde du känna Henrik Berggren och de andra i gänget? Ja, det var samma skola. Vi gick i parallellklasser. Så där så gick man ju... jag började spela i 7:an med Theodor Jensen, som också var med i Broder Daniel. Och fast inte då var han inte med. Och vi bildade ett band med en kille som heter Johan Eckvall som också var med i BD lite senare. Och vi spelade covers, Jimi Hendrix covers och Ebba Grön covers och sådär. Och så lite punklåtar så här som vi gjorde själva. Och samtidigt så pratade våra kompisar om att de också skulle bilda ett band. Och det var Henrik Berggren och Daniel Gilbert. Som hette Henrik hette Daniel i mellannamn och Daniel Gilbert heter Daniel. Ja, så det namnet blev Broder Daniel. Och
Jag vet inte, de hade träffats någon gång och repat bara de innan jag kom med då. Så jag kommer med andra repet eller någonting, tror jag. Jag spelar, ja, jag vet inte, där någon gång. Och ja, vi började spela, repade där. Och Henrik hade massa låtar och vi fick spelningar, massa spelningar. Vi spelade på Valvet och sådär. I 5 år tror jag vi höll på sådär. Och sen anslöt sig lite andra människor, typ Johan Ekvall och Anders Götberg kom med efter några år. Men du hoppade av? Ja. Du hoppade av och så spelade du då lite trummor för ett av Karin Dreijers gamla band, Honey is Cool. Ja, precis. Men du åkte tillbaka till Broder Daniel efter det. Ja. Men under den här tiden, tänker jag, vad var det du allra helst ville göra med ditt liv då? Var det att spela trummor eller var det att spela bas? Vad ville du göra? Ja, trummis var det väl framför allt. Man hade kanske någon slags vag dröm om, som man vågade liksom hoppas på. Men nej, jag hoppades nog inte ens på det. Men om jag fick drömma fritt så skulle det nog vara att vara trummis i något band. Men det var inte riktigt så, det var inte realistiskt att det skulle bli så. Utan, varför inte? Nej, men det fanns inga skivkontrakt och så var ingenting som folk riktigt gick runt och tänkte på, tror jag. Det var inte realistiskt. Det fanns inga skivbolag i sikte i Göteborg. Utan det man hoppades på var att få en spelning. Och jag kommer ihåg att vår dröm var att få spela på Magasinet, på Magasinsgatan. Där stora band från utlandet lirade. Typ Manic Street Preachers och massa band och sånt som innan de blev skitstora spelade där. Jag var där och kollade på Carbide och på deras onsdagsklubb Love. Och det var massa band som lirade där. Så där hade man ju en dröm om att själv få spela. Men, och det fick vi göra efter ett tag. 93 tror jag. Spelade där, 94. Ja, 93 var det. Sen så vet jag inte om det fanns någon dröm överhuvudtaget. Det var det liksom. Men hade du några liksom sångdrömmar då? Nej, inte så tidigt. Nej. Sen började jag ju skriva egna låtar. Typ, det kan ha varit där omkring faktiskt. Jag minns inte riktigt. Vi kan ju faktiskt, vi hoppar fram 2 år. Från 98 hoppar vi till 2000 och en av dina absolut första sololåtar. Ge mig arsenik, hoppa hoppa. Jajamän, Håkan Hellström som är vår gäst här i Musikguiden i P3 och den stora genombrottslåten Känn ingen sorg för mig, Göteborg. Den här Håkan, den måste ju ha betytt jättemycket för dig, den här låten. Ja, det har den verkligen gjort. Det var en av det var det väl den första låten jag skrev egentligen, så där som jag tyckte lät bra själv. För de låtarna som jag hade gjort innan, det kändes mest som skräp faktiskt. Men jag tyckte det var roligt att hålla på och liksom sitta och... Hade du gjort mycket innan just den här? Hade du skrivit många låtar? Jag hade försökt göra lite låtar hemma sådär. Satt mest och kved med gitarren där och viskade fram små saker på... Jag var hemma hos morsan och farsan och när jag bodde där. Och sen i studentrummet satt jag och jämrade mig också. Men jag vet inte om det var särskilt bra, men jag tyckte väl kanske inte det, men det spelar inte så stor roll. Jag gillade att hålla på med det. Men den här, när jag gjorde den här, så kände jag verkligen med hela kroppen att jag hade gjort någonting riktigt bra. Hur känner man en sån sak? Ja,
Nej, det känns, jag kände bara att jag rycktes med och jag tyckte det var så himla fin melodi och så handlade det om mig själv, tyckte jag också, precis det som jag kände och upplevde. Och för mig blev det någon slags det var något genombrott för mig att jag gjorde en låt precis så som jag önskat musik, som jag själv tyckte om musik, som jag ville höra musik, och att jag lyckades sätta ord på lite på mina egna känslor. Så att det var verkligen ett personligt genombrott för mig. Mm. Vi har ju dessutom, det finns ju en demo till den här låten. Men jag visste ju verkligen inte att det skulle bli någonting då. Det hade Nej. Jag ingen som helst aning om. Det trodde jag inte. Och då, det var när jag hade spelat in den här demon. Det var den alltså? Ja, det var då... då hade jag ingen som helst aning om att det skulle släppas på skiva längre fram och sånt där. Det trodde jag väl absolut inte. Men jag kände att det var någonting stort, det kände jag. Vi ska lyssna lite på demon som man kan hitta som en B-sida på singeln Ramlar. Så låter den alltså demon, Håkan Hellströms demo till Känn ingen sorg för mig i Göteborg. Den här kallade du för Ge mig arsenik. Ja, just det. I sin demoform. Och jag tänker, du berättar här att du hade skrivit väldigt mycket. Och den här låten Känn ingen sorg handlar väldigt mycket om vad du kände då och sådär. Och hur du upplevde saker. Men vad inspirerades du av på den tiden? Oj, det var så otroligt mycket grejer, vitt skilda saker. Men just den här låten så kan jag ändå rätt tydligt höra influenserna. Och det var, och de på pappret så förstår man inte hur de någonsin kan samsa sådana influenser. Men det gjorde de faktiskt i mig. Och de var... Framförallt var det ju jag själv. Herregud, man ska inte tillskriva allt sina influenser. Men jag hör dem ändå så himla tydligt. Så jag kan lika gärna dra dem. Mm. Och jag vet vilka de var. Det var... gitarrerna, kom jag ihåg att... jag ville skulle låta precis som Remy Ongala. Den afrikanske musiken. Det låter ofta som... Trummorna fick gärna också ha något sånt bit, men jag vet att att samban har letat sig in där. För det hör jag i pukorna, jag kommer ihåg, jag försökte instruera att det måste vara sväng och det måste rulla på. Sen så var ju Smiths en enorm, jag andades ju Smiths och Morrissey, jag älskade dem. Jag levde genom dem på något konstigt sätt. Sen, ja... Eldkvarn givetvis i deras tidiga 80-tal period hade ju inspirerat mig att överhuvudtaget skriva på svenska. Och vad har vi mer för någonting? Ja, sen är det ju, jag älskar Ted Gärdestad, Satellit och du vet, allt det där. Fångad av en stormvind. Varför inte? Det är mycket som har rymts i den här låten. Ja, i den här som jam. Inspiration för den här låten. Ja, gud. Ja. Evert Taube upptäcker något nytt. Jag drömmar om något större. Det är så mycket. Jag vet inte var jag ska börja. Men om vi ska... var liksom alla det var det du inspirerades av på den tiden. Och ja, sådär, men när framförallt du skrev... var det bara... De här människorna, de sjöng det som jag kände och... Allt det där var jag. Mm. Men när insåg du, var det något särskilt ögonblick då du insåg att så här, hoppla hej, vilken hit det här blev? De andra sa det i studion när vi hade spelat in den, att den var så här enormt bra. Och det kände jag ju också, att det var verkligen mitt i prick. Jag drogs ju verkligen med av låten. Och framförallt dagen efter när jag vågade sätta på den i fristagsolurarna. Så gick jag igenom från Åvägen då, där jag bodde i studentrum. Och det var så här september, sensommar, hösten hade precis kommit och det liksom bet hårt i kinderna. Så där. Och så satt jag på den, så gick jag över heden där och lyssnade på den. Och det var bara liksom,
plötsligt tyckte vinden liksom blåsa mig i ryggen istället för i ansiktet. Så kände jag när jag lyssnade på låten. Vi ska gå vidare lite i din musikaliska karriär. Vi hoppar ytterligare 2 år framåt till 2002, som var ett ganska svängigt år. Du lyssnar på Musikguiden i P3 med Tina Mehrafzoon, där kvällens kronolog är ingen mindre än Håkan Hellström. Och vi hör här i bakgrunden hur det bara bangas och svängs. Det kommer igen Lena som finns med på ditt andra album. Det är Så jag säger det. Du vann en bunt, en hel säck med priser det här året. Gjorde du. Bland annat så vann du årets manliga artist på P3 Guld. Du fick samma utmärkelse på Grammys. Du fick en och annan rockbjörn. Och det var liksom recensioner hit och dit. Det var ris och en hel del ros var det, ska vi säga. Hur kändes det att få all den här uppmärksamheten? Jag minns inte riktigt, men jag tror att det var ju rätt om, vad säger man, om någonting. Omtumlande. Omtumlande, bra. Mm. Och ja, det var ju från ingenting till allt detta då. Så, jag vet inte, jag tänker mest på plattan, hur det var att göra den och så. Hur var det att göra den? Jag hade väl inte tänkt att det skulle bli så mycket mer, så jag tänkte att ja, det blir väl den här skivan. Och sen inget mer kanske. Så att jag ville verkligen ha med allt jag hade liksom, ytterligare grejer som jag inte hade hunnit med att göra. Så där, åka till Rio och sådär som jag hade. Ja, jag fick ju plötsligt lov att göra det för skivbolaget. Så jag tänkte att nu får jag försöka verkligen få allt detta gjort. Mm. För sen är det säkert över. Och därför blir den skivan blir väldigt otroligt sådär allting. Mm. På en gång. Det var liksom Inredo Samba och det var... ja, jag gjorde bara det som jag verkligen kände för att göra. Hela tiden. Du gav allt. Utan baktanke. Ja, verkligen. Och ja, jag tycker att det är... Jag tycker den skivan är väldigt bra. Den är... för jag vet precis vad det är jag försökte göra. Jag försökte bara, jag visste att tiden var rätt knapp, eller jag trodde det i alla fall. Så att jag försökte bara trycka in allt jag ville göra på en skiva. Och de skivorna brukar bli rätt bra när folk inte tror att de har så mycket tid på sig. Det är en suverän skiva, det kan vi inte konstatera nog gånger. Men den fick också lite ris, menar jag. Alltså, vissa hade åsikter om hur det lånades och hur det togs och hur det skulle liksom rent både textmässigt och influensmässigt. Hur tar man sånt när man ändå har lagt så mycket energi på någonting? Ja, det där är ju någonting som ofta kommer med framgång. Är det någonting som inte går särskilt bra, så pratar ofta folk ingenting om sådana där saker. Men när någonting går väldigt bra, så finns det ju genast en massa killar, ofta faktiskt, konstigt nog, som vill liksom plocka ner den på något sätt. Varför tror du att folk vill plocka ner och liksom hacka sönder dina låtar? Det är mest en killgrej. Varför säger du att det är en killgrej? Nej, men de vill byta plats med en. Det är en så här gammal tuppfäktning bara. De största kritikerna där, det är oftast de som själva vill ta ens plats. De kanske spelar med något band själva. Jag tar inte det på så allvar, just för att jag ser det så tydligt att det är en killgrej. Och... alla som håller på med musik så där runt omkring vet ju att det är så att man influeras och stjäl grejer lite här och var för att kunna få ihop till grymma låtar. Det fungerar så i all konst. Så det är ingenting som jag egentligen känner att jag behöver förklara, utan alla vet att det är så. Men det var ett intressant fenomen det där. Det är väldigt folk avslöjar sig verkligen, vad
Ja, jag ser det som en killgrej mest. Det blir lite pinsamt. En ovetenskaplig undersökning, får vi kanske ändå säga. Ja, men faktiskt. Vi rör oss framåt några år till. Det är så det fungerar här i kronologen, att vi tar saker i tur och ordning. Vi säger hej då till 2002 och hej till 2007. Kär i en ängel, Håkan Hellström. Den här låten, den har ju du tidigare sagt, jag tror det var en intervju i Nöjesguiden 2010, så har du sagt att det här är en av de låtarna som ligger dig absolut närmast om hjärtat. Skulle du svara samma sak idag? Ja, det gör jag verkligen. Jag tror det är min absoluta favorit. Av alla dina låtar, är det här din favoritlåt? Ja, det är det. Varför det? Det är en liten det är en kärleks trudelutt på något sätt. En liten solskenspromenad där med ens älskade. En liten promenad i solen. Och för mig är det är ungefär så härligt musik kan bli. Som en promenad i solen med sin käresta. När det handlar om, jag tänker dels intervjuer men också väldigt mycket i ditt, när du skriver musik och när du skriver om alla de här olika känslorna. Hur mycket är det du? Hur mycket bjuder du av dig själv i alla de här olika texterna och sådär? Jag vet faktiskt inte riktigt. Jag har ingen koll på det. Ibland vissa dagar så skulle jag säga ingenting. Andra dagar skulle jag säga allting. Jag vet inte. Kan du alltså bara skriva typ en låt per automatik utan att nödvändigtvis känna någonting speciellt? Ja, det är samma sak där. Ibland kan jag säga ja. Och i andra dagar så är jag bara nej, absolut inte. Jag måste vara där 100 hela själen. Och jag tror att svaret är att jag måste vara där egentligen. Men det är inte alltid som jag orkar vara det. Liksom när man sitter och svarar på en intervju och kanske inte har sovit så bra på natten eller så, man är lite trött, så är det väldigt svårt att relatera till den känslan direkt. Mm. Och då blir det ärliga svaret att nej, du vet. Men när man väl har gjort låten, då är allting sant. Allt är sant. Får du någon gång prestationsångest? Ja, det är också en sån där fråga som ena dagen så skulle jag kunna säga nej, det får jag inte, och andra dagen så skulle jag bara jo, absolut. Man måste vara inne i den känslan för att kunna liksom, givetvis får jag det. Det får väl alla människor. Men just nu känner jag inte så när jag sitter här. Att jag har så här, och generellt har jag då väldigt lite prestationsångest faktiskt. Jag tänker inte att jag måste prestera någonting för någon. Jag behöver inte bevisa någonting. Jag håller på med musik för att jag älskar musik och tycker om att sitta och nynna på melodier. Och jag tycker om att rimma. Jag tycker om att liksom försöka känna efter och formulera någon liten, leta upp en känsla i kroppen och fånga den i svansen och dra ut hela odjuret ur grottan. Jag tycker om det. Jag har gjort det sedan jag var tonåring. Många månader bakom kyrkan och jag är inte mörkt på backen. River en vacker dröm från Håkan Hellströms album Två steg från paradiset, eller Paradise som det egentligen är. Håkan, den här låten, det finns en anledning till varför du skrev den här. Ja, den är... Ja, visst. Vill du berätta den? Jag kommer inte ihåg det. Vad tänkte du på? Jo, men den här släpptes ju då... det här var ju liksom 10 år efter att du hade börjat liksom... Ja, precis. Det här var ju ditt 10-årsjubileumslåt kan man säga. Ja, just det. Ja, det var det ju verkligen. Jo, men så var det ju. Och jag fick ju en spelning på Way Out West.
där de ville att jag skulle spela hela första skivan. Mm. Från början till slut där. Eller det var väl mest jag som ville att vi skulle spela den från början till slut. Och, men de ville att vi skulle spela den där. Och då tänkte jag att ja, det fick mig att börja tänka på de där 10 åren. Så här. Mm. Och det, jag började skriva och jag fick stryka 5 till verser på den här, för jag kunde inte sluta. Så det blev en lång en, men jag tycker att, ja, jag skrev om allt det där. Mm. Om allt det här, de här, ja, du vet, killkörer som står och vrålar att liksom, oh, det där är hämtat därifrån. Och nej, men det med framgång och, ja. Och hur man liksom... Var jag står någonstans mitt i allt det där. Ja, men för du sjunger ju bland annat att jag trodde aldrig jag skulle stanna så länge. Men nej, du det är min ursäkt. Det är min ursäkt till allting. Men vad händer nu? Är du här för att stanna? Ja, jag hoppas ju att jag ska fortsätta med det här. Men allt är ju ständigt upp till publiken. Och för mig är det mindre viktigt egentligen hur... liksom vilken kaliber på framgång, vad framgången har för kaliber. Mm. Jag är glad så länge jag kan sitta med min gitarr hemma och sådär. Jag behöver inte ha fullt pådrag hela tiden. Jag gör min grej utan att kompromissa med någon alltid. Jag kommer alltid göra det oavsett gensvar. Vi kommer ta en hel del lyssnarfrågor och de kommer komma lite i en liten exklusiv del, webbexklusiv del. Så då får du klicka er in på Musikguidens hemsida på sverigesradio.se/p3. Men om jag bara, en lyssnarfråga från Klara ska vi ta snabbt i den här timmen också. Och det är det här med att du förknippas med Göteborg. Har gamla platser fått nya betydelser i och med den här, liksom, att du på något vis är Göteborgs frontfigur? Oj, ja du. Alltså, jag älskar ju verkligen gamla tider. Faktiskt på vägen hit så satt jag i taxin och tittade på arkivbilder från gamla Masthugget, filmat på 60-talet. Kanske kan lägga upp en länk på det på hemsidan. Det kan vi säkert göra. Så ni kan få se vad jag tittade på taxin. Titta på gubben 10 minuter in i så fall. Där, ja, jag gillar de där figurerna härifrån och jag älskar den här stan och jag är förtjust i gamla tider. Jag alltid gillar gamla saker, alltid. Jag tycker om så gamla grejer. Jag gillar gamla melodier, gamla människor, gamla prylar, gamla saker. Det, jag vet inte varför. Vet du vad vi gillar, Håkan? Nej. Vi gillar dig. Ja, trevligt. Och vi ska tacka dig så himla stort och verkligen hela tiden för stort tack för att du kom till Musikguidens studio, Håkan Hellström. Musikguiden i P3. Välkomna till Musikguiden i P3 med Tina Mehrafzon och en webbexklusiv frågestund med våran kronolog Håkan Hellström. Håkan, är du redo? Jag är redo. Vi har en lyssnare som heter Erika Gilbertsson som skriver: jag är lite nyfiken på hur många av dina fans som du känner igen. Det måste ju vara så svårt när man har en så pass stor publik, tänker jag. Samtidigt så vet jag ju också att du hejar och hälsar på väldigt många. Hur många är det som faktiskt får plats i skallen? Ja, jag vet inte faktiskt riktigt själv. Ibland så... jag tror att 3 stycken kanske får plats. Ungefär. Ja, 3 säger jag. 3. Mandy Juno Quartin skriver: Håkan Hellström, vilket är det bästa utflyktsmålet i Göteborg? Jag tycker nog att man ska kanske... besöka skärgården, tror jag. Varför tror du det? Ja, jag tror det. Därför att det luktar ju så himla härligt där. Saltvattnet och
karga klipporna. Och, det är väldigt speciellt västkust också, den här skärgården. Så jag tror att det skulle kunna vara en upplevelse om du inte har varit här förut. Mia skriver: Håkan, jag och min bästa vän är riktiga fans och vi har många gånger stått längst fram på dina spelningar och skrikit oss alldeles dårlyckliga till dina låtar. När vi har gått igenom svåra saker har din musik gått på repeat. För en vecka sedan bröt min vän upp från ett långt och viktigt förhållande och allt jag vill är att hon ska må bra igen. Vad är din bästa medicin mot hjärtont? Hjärtont. Ja, herregud. Vilken svår fråga. Ja, vad är det bästa? Försöka prata med sina kompisar, tror jag. Få lite pepp från... Ja, försöka få kompisar att säga till en att saker och ting blir bättre. Och peppa en. Sen musikens kraft är ju alltid, den ska man ju inte underskatta. Jag vet inte om det är bättre än kompisarna. Jag skulle nog föredra kompisarna faktiskt. Musiken känns lite för avlägset på något sätt. Jag vet inte om det är något svar, men prata med, försöka se det, saker från den ljusa sidan. Alltså om man har blivit singel, jag är ju inte Dr. Love här alls. Jag har ju haft ett enda förhållande hela mitt liv. Åh, herregud vad svårt. Det är fel person att fråga, helt klart. Men jag har ju onekligen gjort många kärlekssånger. Så att, det är väl därifrån folk tror att jag vet mycket om detta, men det gör jag ju verkligen inte. Vi går vidare till nästa fråga då. Zucki frågar: Vad tycker du om Idol, alltså den här TV, den här talangshowen som går på fyran? Är det enda sättet att bli upptäckt idag, eller finns det andra vägar att gå? Oj. Jösses Petter, alltså. Det här var en svår fråga. Nej, men Idol, jag kollar inte på Idol, så jag vet inte. Jag såg det när det drog igång för, hur länge sedan var det? 10 år sedan typ. Något sånt. Då såg jag några avsnitt. Jag tyckte bara att den här juryn var ju vidrig på ur alla perspektiv. Men tror du, vidriga människor. Om man är en ung person idag som sysslar med musik då, är talangtävling någonting, eller finns det andra vägar att gå, tror du? Ja, herregud, fan, fimpa talangtävlingarna. Det är väl den sämsta vägen att gå. Låta de där dårarna sätta en etikett på en. Aldrig i livet. Ja, men herregud, nu finns det ju YouTube. Man kan ju lägga upp sina låtar på YouTube och bli upptäckt där. Har inte han, Erik Munter, blivit upptäckt Ulrik där? Munter. Ulrik Munter, ja. Har inte han blivit upptäckt på YouTube? Är det inte så? Så kolla. Det tror jag nog. Det finns ju massa människor. Ja, nu vet jag. Gör en cover på någon av mina låtar. Så ska jag skicka in till... Då finns det en bra chans på mitt skivbolag. Nej, jag skojar. Jag lägger min röst på YouTube. Lägg upp era låtar på YouTube. Strunta i de där talanggrejerna. De här juryn vill bara visa upp sina egna trynen. De är ointresserade av er. Jag använder sociala medier alltså. Zucki. Ja, gör det. Det finns en underbara möjlighet med det här nya fenomenet internet. Anna har mejlat, och det här är jätteroligt måste jag säga själv, tycker jag också. Hej, skriver Anna. Min dotter Loa är 9 år och har lyssnat på dig sedan hon var 4. Du är hennes stora idol och hon lär sig spela gitarr till dina låtar nu. Hon har gjort ett quiz utifrån dina låtar och undrar om du klarar av det. Känner du dig manad att testa roligt. Loas... Gud, vad kul att höra om Loa. Ja, där... Och vi försöker. Vi försöker. Fråga nummer 1. Vad samlar pojken i fönstret mitt emot på? Ja, han samlar ju drömmar i fickan. Just precis. Fråga nummer 2. Vad slängde han bort när alla flickor gått hem? Det finns alternativ också om du vill ha dem. Men vi testar se om du kan dem utan alternativen först.
Den där var så... Ja, ja, han slängde bort någon slags vän. Just det. Just det. Hon är finurlig. Ja. Roliga frågor. Mm, det är tre till. Fråga nummer tre är... Vilka satt han nästan alltid med på långedragspaviljongen? Ja, det var pensionärerna och jag minns det mycket väl. Det var bara kepanschis att de satt där nere med mig. Pratade du med dem? Nej, det gjorde jag inte. Man satt i sin egen lilla bubbla och blängde på de... där kärleksparen utanför i lyxbåtar och som ja, satt och hånglade och allt vad de gjorde. Fråga nummer fyra på Loas Håkan-quiz lyder: vad slängde han upp på första lång? Han slängde upp ett mynt i luften. Stämmer mycket ja. Bra. Och... Läxförhör detta. Verkligen. Vem tänkte han på när han höll på att drunkna? Tänkte på dig. Ja, eller? Jag vet. Alltså alternativen är andra. Det är okay. Tre namn på, i alternativen. Ja, ska jag det. Säga dem? Ja, gärna. Ja, alternativ ett är då att han tänkte på Nathalie när han på drunkna. Två är Johnny. Ja. Och alternativ nummer tre är Carl Johan. Carl Johan? Ja, han tänkte nog på Johnny, tror jag. På Johnny, ja. Visst. Var det rätt, eller? Ja. Det var det. Det enligt detta quiz så var det. Du det hade Loa alla som sitter inne med precis. Svaren. Och du, Håkan, satt ju också inne på alla svaren. Du hade faktiskt alla rätt. Hade jag det? Vad bra. Det hade du. Och det här får liksom knyta ihop säcken på våran lilla lyssnarfrågestund. Tack snälla, Håkan Hellström. Tack så mycket. Tack för frågorna.